Tjena mina vänner och välkomna till ett indiespel som heter Part-Time UFO. Och jag tycker att det här spelet är supergulligt och superhärligt. Och det kan man behöva ibland. Det jag tänkte att man gör i det här spelet, det är att man jobbar som deltidsarbetare som UFO. Då man ska bära upp saker och sätta saker på andra ställen och flytta omkring grejer. Och det är i princip hela spelet. Men det verkar asgulligt. Så tänker jag, vi ska köra, jag gjorde tutorial innan, för jag vet hur man gör. Men det är verkligen bara att man ska bara vara snabb och packa på så mycket grejer som möjligt och slänga upp det på en vagn eller liknande. Och sen får man se vad som händer. Få in 5 stycken fiskar ombord och sen seglar vi iväg. Okej, men det är inga problem. Hör du? Jajamän. Du är min lilla firre. Så här gör vi. Bomb. Jajelåda. Easy. Du också. Det här det är epic. Episk fiske. Let's go. Jump it. Jag vet inte om det är någon speciell, för det var en specialare där också. Det stod att jag skulle kunna få extra bra betyg om jag fick bra fiskar och sånt där. Men jag vet inte om det spelar roll. Så jag kör massa olika sorter. Så, one more, let's go. Bonk. Förmodligen har man en av varje kanske. Epic. Fiskan. Superfiskan. Ja, det är bra. Effektivt, precis. Och visa ditt effektiva jobb med allting. Tryck på plus eller ta en foto. Just så kan jag lägga upp det också på sociala medier. Vad roligt. Jag tror jag klarar mig. Tack men nej, tack. Okej, okay, jag tog 5. Ja, det ska vara en. Det ska vara en av varje. Så ska man ha med den där sjöborren typ. Okej. Okay. Det är svårt om man ska ta alla sådana där grejer. Just vad kul att göra lite grann. Jag såg någon köra det här online för säkert några månader sedan bara. Och jag tyckte det såg så hela mysigt ut. Jag måste köra det här. Det är ganska kul faktiskt. The boss will be mad if the pillars aren't straight. Åh nej! Det måste vara raka pelare här alltså. Okej. Okay. Måste jag bygga ett hus kanske. Bygga tak och så ska jag bygga tempel. Okej. Okay. Så vi tar den. Åh nej. Åh nej. Jag ska upp på den här alltså. Okej, okay, vänta. Oh Jesus. Åh nej. Han bara, vad gör du? Åh nej. Så. Yes. Very cool. Whoops. Det var inte. Okej, okay, sorry kompis. Sorry kompis. Ta den här. Den här. Bra grepp på den här, får man säga. Ja, kjott. Och så gör vi så här. Och så ställer vi upp den. Jajamän, kolla här. Och så ska det bara vara taket, eller? Det kan man kanske ta den där knoppen här. Plopp. Undrar om man ska ha med den där gubben också som ett extra poäng, kanske. För om jag gör så här nu då. Bara pop. Har jag vunnit nu? Vann jag nu? Och... ja! Epic. Very cool. Det är en där man ska få in... oh! Okej, det är en man ska få in... gubben ska sitta där. Man kan chansa det på nästa bana. Man ska chansa något som jag tycker såg lite kul ut. Varför inte liksom? Gott! Det är väldigt snabba banor, men det är lite roligt där, får jag säga. Okej, så vi kollar om det finns någon fler. Ah! Jag måste få en till medalj! Oj, oj, oj. Så jag måste klara av det bättre. Ja, men okej. Vad var det för någonting här nu då? Måste den där ombord, den där? Okej, men jag kan gå in på det här med tutorialen. Den här är bara snabbt köra. Det är massa apelsin och grejer. Men jag tror att den här korgen här ska upp då på vagnen, kanske. Okej, för jag hallar i apelsinerna i den här, men det räckte alltså inte. I get it. Pop. Yeah. Så. Och så måste förmodligen de andra grejerna vara i rätt ordning, jag tänker mig. Det ska vara uppåt. Du ser det pilar uppåt på. Kanske det som var grejen jag gjorde förut som jag failade med. Oopsie. Nej! Flytta på det så här. Så, kolla! Epic! Wow. Killen är med. Okej, okay, en sån. Där. Oh, epic. Och så tar vi, nej, inte dig. Ta den där, ta den där, let's go. Yes. Så, och tar vi det lugnt. Sakta ner oss lite grann, och gör det. Epic. Oh my lord. Oj, hur ska den här? Vänta, den känns som den.
Jag har lite tid kvar inser jag just nu. Oh, nej! Man kanske gjort de här först i och för sig. Men de är lite kantigare, va? Nej! Den här är ju sned! Nej, men vi gör dem. Try igen. Jag tar dem först. Man slänger upp dem och så får du bra ordning. Vi fixar så. Det blir bra. Jag försöker inte båda två också, för jag tror att då kommer det bli klart uppdraget. Kanske det som vi gjorde sist också. Vadå? Oh god. Man gör så här. Nej. Kan du vrida den lite grann? Gör så här. Okej, vi gör så. Och sen gör man... Hela. Så. Och så flyttar vi den nu. Så. Yeah! Det där blir ju perfekt. Perfekt. All right, let's go. Ha! Sommarjobbar UFOt! Sån är jag. Oh god. Så. Perfect. Okej, jag kan ta båda de här två samtidigt kanske. Vi ska pröva. Inget sånt. Tar vi den här då. Sån är jag. Jobba på. Nu går det fortare. Vi gör bara en grej. Och så... Badusk. Yes. Yes. Hopp. Japp. Apelsiner är så gott ju. Apelsiner är ju så gott ju. Hurra! All right. Och så lägger vi den här. Bonk. Very cool. Gott! Nej. Så. Ja, så ja. Åh gud, jag tror att de ska vara uppåt pilarna liksom. Jag tror det är det som var själva grejen med ett uppdrag som jag inte har klarat av. Så jag misstänker att det här blir rätt. Åh, han bara nej, kommer tippa. Åh nej. Yeah. Very cool. Very epic. Gott att säga. Jajamän. Kolla, det var ju perfekt. Perfekt. Fick jag både mer pengar och jag fick fler medaljer så jag kan komma till nästa värld här. Very cool. Find new work. Oh, bling! Yay! Och nu finns det en högre nivå på den här också, ja. Måste man kanske vara snabbare kan jag tänka mig. Ja, precis. Men det är lugnt. Vi går hit nu. High School One, help the cheerleaders. Det är där man ska, det tror jag såg en video på det här. De ska ställa sig på visst sätt. Okej, let's get... Vi ska upp till 3,5 meter. Är det bara de här tre? Det är fem står i och för sig, ser jag där nu. Okej, men om jag... Nej, men i och för sig, vänta. Om man tar den här... Åh! Oh! nej! Okej, Jesus. Åh, snyggt. Och så har vi en liggande här, kolla. Epic. All right. Oh god. Där har vi den. Jättebra. Och sen har vi... Vi tar... Nej, jag släpper det. Vi kan ta den här nu då. Det var ju som så osymmetriska de här, va? Oh god. Oh nej, kompis. Oh nej, kompis. Åh! Nej, men kompis. Du kan stå upp och ner. Nej! Okej, men då prövar vi den här då. Vi prövar dig. Det går bra. Ställer dig så. Okej. Och så ställer den... Alltså, nu, för samtidigt. Alltså, den här ska stå på nu. Det känns ju råbra. Kan du bara ställa dig upp? Nej. Men snälla du, kan du bara ställa dig upp? Nej, men snälla du, kan du bara ställa dig upp? Så. Perfekt. Okej. Okay. Ta det lugnt här. Oh nej. För då kan du stå på en andras axlar, tänkte jag. Kolla nu. Åh, perfekt. Kolla, nej men. Men den här blir också. Ska den också vara med? Okej, okay, jag fick loss den gubben, okej. Okay. Nej, du får vara med. Du får lägga det på sidan här lite grann, tänker jag. Oh god. Om du bara lägger det här kanske. What? Okej. Okay. Jag vill att du skulle... Det där var ju de som stod som foto här och så. Men vi så. Nej men... så, perfekt. Oh god.
Okej, vänta. Nej. Åh nej. Det här blev ju inget bra. Du ska ställa dig upp. Så, perfekt. Okej, nu tar vi lite lugnt här. Oh god. Den här musiken gör det så mycket hetsigare än vad det behöver vara egentligen. Okej, men ta det lugnt. Andas in. Så, och tar vi bara lugnt. Så. Yes. Oh. Okej. Okay. Ser bra ut. Tappa inte nu då. Okej. Och. Nej. Och så där. Där. Nej. Gör om i rätt. Jag ska ha med fotografen också. Men jag tror det var en bra formation. Jag tror det är bra. Jag är med. Let's go. Kolla den här gången. Den här gången G. Du ställer dig stopp. Det var lite långt sidan, men det spelar ingen roll. Whatever. Ta med dig. Jättebra. Ba-da-ba-da-ba-da. Det var inte mer du ska stå. Så kan du flytta på det. Så, perfekt. Nej, det var inte perfekt. Det var dåligt. Så, perfekt. Perfekt. Nu frågan. Ska jag lägga dit grabben? Nej, inte jag! Du får ligga där. Yes. Okej. Okay. Det var lite roligt. Det var med också där. Det var jättebra. Och så. Lite sneva. Men okej, okay, det blir bra. Vi kan lösa det. Vi kan köra med det här. Det är inget problem. Viktigast är ju den här ställer sig. Bonk. Där. Okej. Okay. Oj. Okej. All right. Nej. Så tar vi så här. Och stannar vi där. Stanna där. Nej. Alltid går pipsväggarna. Okej, vi måste raka ut det lite grann. Om du ställer det rakt så. Eller rakt. Ganska rakt. Okej, det blir bra. Om du då kan ställa... Om vi snurrar runt lite grann. Vi gör om. Vi vet hur du ska stå. Vi vet hur vi vill du ska stå. Snälla ställ dig. Snälla ställ oss uppåt. Så, perfekt. Wow. Du kan stå perfekt, du. Nu, du. Nu kommer det gå så bra, hörni. Jo då. Part of beautiful. Okej, all right. Kan du bara stå lite... Så kanske. Nej! Okej, okay, ja, men då gör vi så här. Vi gör så här. Vi ställer upp dig så här. Så. Vi ändrar regin här. Oh no. Snälla, var lite snabb nu. Kom igen. Nej, men snälla. Ramla åt fel håll. Så bra. Bra. Okej. Okay. Här. Jag tänker ändå att nu är jag lite snett här, va, men nej, vänta. Vi kör den här. Kom igen. Nej, men snälla. Okej, det blir jättebra. Det blir jättebra nu. Oh my god. Okej, men alltså jag är ju på rätt höjd. Jag skulle tekniskt sett kunna. Oh nej. Nej. Oh my god. Åh, så frustrerande. Och det här är fjärde banan. Varför är det så svårt för? Ja, det är för att jag tog in den andra grabben där. Men det är lugnt. Om vi tar den här höjden nu då. Du får bara stå här på. Det spelar ingen roll. Det blir jättebra. Stå här på. Ja, det räcker i höjden. Yeah. Wow. Det gick inte jättebra, men whatever. Wow, vad med så. Åh nej, okej, hon ska vara längst upp då för att få den. Ah, ja. Pff, whatever. Det var det jag ville göra, men pff, whatever. Ah, så dumt. Ah, vilket dumt spel, jag gillar det. Så himla dumt. Oh, ja. Man kan ju tydligen köra med kompisar bara också, så det är ganska roligt faktiskt. Tower of Infinity, högst man kan bygga. Okej, ja, men vi prövar Toy Shop 1. Put away the toys and don't forget... Ah, jag tycker det är snabbt. Whatever. Det blir jättebra.
Make sure to close the box. Okej. Okay. Är det här en toy? Det är en trekant bara. Oj, det kanske är lock fortfarande. Ja, det är ett lock på. Okej. Okay. Måste flytta bort locket först. Boop, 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 boop. Nej. Gör det rätt. Gör det rätt. Gör det rätt. Okej, okay, okej. Okay. Kan man... kan jag liksom... Vill jag liksom ha den mot kanten så här? Är det en grej? Då är den exakt kanske. Okej. Okay. Jaja, det blir jättebra. Oh my lord, det här känner jag direkt. Det kommer bli jättesvårt. Oh nej, kör bara. Ja, okej. Okay. Och vad är de här? Ska de här gida också, eller? De här korvarna. Kanske, ja, kanske frisbees. Det ringar! Åh! Gott! Okej. Okay. Okej, okay, absolut. Jättebra. Och då måste jag flytta bort den här. Då måste jag flytta den andra sidan. Flytta den andra sidan. Let's go. Let's go. Så! Så jobbigt. Okej, okay, ja, men det här känns ju som att det kan bli görligt. Eller? Jag vill bara lägga dem här. Här. Det är väl inga problem. Vad är det här nu då? Men jag vill ha lådan också kanske. I want the box. Okej, okay, okej. Okay. Lägger dig här. Åh, och så dig. Och så, nej. Och så dig. Oh my lord. Lägger den, åh. Och så dig. Jaje låda, nu kör vi. Ner i lådan. Jaje låda. Ner i lådan. Så ja, perfekt. Och så locket på. Wow. Very cool. Och så måste jag ner lite grann. Det är väl det som är problemet nu då kanske. Ja. Åh nej. Hopp. Åh. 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 Yay. Allt på dig. Perfekt. Var, fick jag någon specialarna? Vad ska jag lägga den på armen? Ja, men hur ska man veta det? I och för sig det kunde jag kanske gissa. Jag funderade faktiskt på det. Men sen tänkte jag. Det känns som en dum idé. Det ska väl i lådan. Kivik jag. Man ska gå på impulser. Det är väl en sån grej. Lite roligt. I snärspel. Vi kör till. Och du redan på nästa. Very epic. Kör, jag vill köra. Sen måste jag pröva Tower of Infinity. Vi måste pröva en sån. Secretly put back the artwork that got knocked over. Okej, okay, så jag kanske ska ha en viss ordning. Och så ser jag bara det där nästan, ett ansikte där som låter kul ut. Men det blir bra. Oh nej. Please. Oh no. Please help me with exhibit. Åh, oh, man ser där vilken ordning det ska vara. Man ser på bilden där. Då flyttar jag den här. Här. Kan man ta loss den här gubben? Jag måste pröva. Det går! Ja, han ska be. Han ska sitta här på sidan av. Han är ändå en bro. Jag gillar den! Ja, kul. Då kör vi den här. Jag tror att enligt bilden ska den här upp då. Vi prövar den då. Och... Nej! Okej, okay, upp, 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 upp. Där. Oh, okej. Okay. Och så sen ska det vara den här grejen här bort tror jag. Jag har nästan ingen tid. Det här blir jättekort tid på den här banan. Oj, oj, oj. Okej, det är lugnt. Vi tar den här. All right, all right, all right, all right. Vi tar det lugnt, tar det lugnt, tar det lugnt, tar det lugnt. Ta det bara upp, ta det bara lugnt, ta det bara lugnt. Ta det bara lugnt. Så. Oh, Jesus. Okej, okay, den där. Ja, det går bra. Det går bra det här. All right. Jag har så lite tid kvar. Hur ska jag hinna? Och... 20, jag får 20 sekunder här på den. Okej, okay, bra. Hur ska det annars gå? Jag tänkte, hur ska det här gå? Okej, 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 okej. Måste vi ha lite vikt till vänster här, va? Annars kommer det aldrig gå. Åh, oh, nej. Lite fort, lite fort, lite hårt. Lite hårt. Där. Okej. Åh, men jag har inte tid kvar. Okej, okay, vänta, vänta. Vi kör. Lugna ner oss, lugna ner oss. Åh, oh, nej. You won't get a bonus time if it gets to zero. You can pause by pressing plus and give you option to restart. But, nej, jag gjorde det just. Jag gjorde det just. Åh, oh, nej! Nej!
Fjärt. Gör det igen. Gosh dang it. Ja, det var svårt. Den var svår. Jag är med. Vi kör direkt. Så här. En till upp. Och så snör vi upp den direkt. Vi snör upp den där. Och då snör vi den här. Nej. Killa. Gud. Det går inte. Gör om, gör rätt! Oh my god, allting bara rabblar. Okej, så bra. Jättebra. Jag är med. Hon sitter och gråter och den har rabblat. Hon kanske fick den att falla. Jag måste hjälpa henne verkligen. Kompis. Vi kompisar. Perfekt. Okej. Nej. Så, perfekt. Och så sen lägger vi ner dig. Där. All right. Och så tar vi... Oh god, är den här? Jag tror det är den här. Det är den här. Okej, bra. Ta det bara lugnt. Tiden går så fort. Kom igen. Där. Nej. Stanna där. Så ja. Fick panik där. Tryckte ut den där. Men det gick bra. Okej. Okay. All right. Ta det lite lugnt. Nej. Okej, jag är lite nervös här nu. Det blir lite snett. Och det är lite så där. Nej, jag vill inte. Kom igen. Det är så svår. Okej, sista biten nu då. Kom igen. Nej, vänta. Vi gör så här. Ta våran tid. Gör så. Och sen så har vi den här tiden kvar. Okej, rakt uppifrån. Ta det bara lugnt. Kom igen. Nej. Gå den. Klarar den sig. Den där var jobbig. Och gissa så svårt det var. Men fick jag allting? Ja! Wow, very epic. Det var lite epic, måste jag säga. Jesus, det tog några försök, kan jag säga. Det var svårt. Jesus, hur svårt det var. Jag vill pröva den där, vad heter det? Tower of Infinity. Vi prövar. Just pile them up. Massa olika grejer jag kan göra där. Det blir spännande. Tower of Infinity, start. Let's go. Hur svårt är det? Jättesvårt tror jag att det är. Bygg upp så högt du kan. Nej. Oops, nej. Inte flora direkt. Kom igen. Den här lägger vi så där, va? Yeah, 3 meter. Okej, den säger du, okej. Vänta, nu gör vi gör rätt. Jaha. All right. Det är lugnt, kompis. Kolla här. Jajamän, vilken form. All right. Kom igen, kompis. Let's go. Du kommer så ramla typ direkt där, alltså. Kolla nu. Och ställer vi ner den här. Och ställer så. Stabilt. 4 meter. Let's go. Nej, men en till likadan. Okej. Vi gör våran grej. Vi lägger den vikten här då. Och så får den ligga där på. Inga problem. Nu gör vi någonting här. Sure. Och vi lägger den så. Nej. Kom tillbaka. Oh no. Oh no. Try again. Vi kör igen. Oops. Jag vet inte om det är stabilt, men okej, det får jag bara såna här nu plötsligt. Absolut. Alltså jag menar, sure. De känns stabila, men jag vet inte om de är så stabila. Hade de gått ner i marken, alltså i varandra liksom, utöver just där i toppen, så i locket, så hade det säkert kunnat vara stabilt. Men vi får chansa. Högre redan nu i alla fall. Oh my god, vi kör den här lilla galajen. Vi lägger in den här kanske. Däremot, tror jag. Nästa. Let's go. Igen. Det här var inte så bra nu. Eller ja, kanske. Vi får pröva. Om det inte blir jättemycket övervikt här nu. På sidad. Magic block. Vadå magic block? Nej. Det kunde kanske stabiliteras lite grann.
Ah, ja, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Okej, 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 okej. Lägger vi lite vikt så jag får ut sidan här, va? Åh, 10 meter! Hurra! Känns stabilt där, hörrni. Känns inte stabilt. Alright, alright. För jag måste nu ha åt det här hållet, ska jag tro. Lite grann. Oh god! Oh no! Alright, alright, alright. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi kör den här för att vara där nere, tänker jag. Här kanske. Vi ställer in den här lite grann. Så. Så det blir lite viktigt åt det hållet också, tänker jag. Alright, oh. Den här var inte... Den här vill jag inte ha just nu. Oh no. Hur ska jag... Vart... Ska man ställa in den här? Oh nej, hur ska jag... Okej, okay, men jag ställer in den här. Det blir bra. Shanks där lite grann. Alltså inåt, inåt, inåt. Är det till? Så. Nej, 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 nej! Nej, nej, nej! Oh. Nej! Ah, ja, whatever. Kul spel, måste jag säga. Väldigt roligt spel. Kanske inte gör någon till video på det här faktiskt. Och testa lite fler random. Jag känner att jag behöver någonting random och lite gulligt och lite kul. Och behöver någonting nytt. Jag ser fram emot det nu inför att det kommer ett andra spel och så. Så det var kul att köra. Så jag menar, vill du se mer så skriv ner i kommentarerna. Annars så, jag får se. Kanske jag kör några fler. Vi ser massa andra grejer att kika på här. Så det blir råkul. Part-time UFO, vad tycker ni? Bra eller dåligt? Upp eller ner? Jag vet inte. Tack för att du tittade i alla fall. Nästa gång, det är jag som hand upp. Hej då!